har snott. Jag har inte tagit. Du snodde den, men det var ni två tjejer. Nej, som... jag har inte sagt det. Jag känner igen den. Jag såg när du gick och hämtade den. Men det var ni tjejer. Som vadå? Ja, som sa till grabbarna. Ni är fega. Ni är fega. Nu tar jag denna. Nej. Nu tar jag den. Jag borde lämna tillbaka senast. Nej. Borde lämna tillbaka. Våra? Nej. Det är ägarna som har hand om den. Vad tror ni att de har en sån stor beställ? För att vi ska festa med den. Nej, jag såg att ni snodde den. Jag såg att ni snodde den. Jag är stressad, jag snodde den. Så får du genast bak. Skulle du vilja att någon gick och tog dina glasögon? Ja, ge sig bak.